Hopp, hopp, hopp! Stabil i benen. Stabil i benet. Stabil i benen. Stabil i benen. Och muggen är bra. Jobba in andra. Vänd dig upp. Vänd dig upp. Där, ja. En ben. Ner med ditt ben. Bit stand. Bit. Bit. Där, ja. Stabil i benen. Stabil i benen. Vänd dig mot honom. Vänd dig in i benen. Overhooken ska vara tajt. Samma gamla. Overhooken ska vara tajt. Lite lägre med benen. Så, bra. Där ja, ett till! Snyggt!
Seconda linea. Croce. Vänster ben bakom Andreas! Vänster ben bakom! Nej, ja! Lå!
dig på vända. Ge mig mer än vänd här ja. Vem? Ut med höften. Vänd. Det står ut med höften. Vänd.